På fredag möter Sverige Spanien i en landskamp på bortaplan. Men det är ett spanskt landslag utan flera av sina stjärnor som följd då av en protest som spelarna skickat in till det spanska förbundet. Det känns jättetråkigt att det har kommit hit, att de valt att strejka i slutändan, att saker inte fungerar som det ska. Men jag stöttar dem i det de gör. De gör rätt beslut och de vill ha förändring, vilket är positivt att de står upp för sig själva. Det är så många spelare i min klubb som är involverade, men för respekt mot dem så känner jag att det är inte mitt ansvar att prata om det, men jag stöttar dem och jag vill att de ska vara nöjda och spela för landslaget som de själva vill. Senast som Sverige mötte Spanien var 2002, men till fredagens träningslandskamp saknas hela 15 ordinarie landslagsspelare i den spanska truppen. Och Sveriges stjärnspelare Fridolina Rolfö, som till vardags spelar i spanska ligan och Barcelona, tror inte att spelartappet påverkar. Men ser Spanien som ett annorlunda motstånd för svensk del. Det är ett motstånd som är intressant och det är inte typiskt de andra motståndarna som vi vanligtvis möter i Europa, utan de skiljer sig lite just med deras tekniska och taktiska förmåga. Kanske skulle efterlikna lite Japan som vi kanske mött lite oftare, lite liknande typ av spel. De vill göra motrörelser, de vill komma ifrån och slå sin motståndare, så att jag tror det är viktigt att vi är med i fötterna. Vi är skickliga individuellt, att vi kan lösa emot-en situationer och att vi kollektivt kan jobba tillsammans för att stänga ytor för dem. Men det blir en rolig utmaning och det är bra att vi får en sån här typ av match mot ett skickligt motstånd.